där. Kom igen nu då! Kom igen! Jag får styra av luften, Marcus. Är det dubbel? Ja. Och kör vi. Långt och fint. Håll balansen. Såja, sätt en bil ut. Såja, långt och fint bara. Fyll med luft. Ja! Kom igen nu! Jobba ner lite här! Ta in lite nu då!